Ja, då säger vi välkommen till Anders Rulle Rudolfsson, institutionsmäklare på DNB. Kul att se dig igen, Rulle. Tack så mycket. Kul att få vara med igen. Ja. Du, jag noterar att senast du och jag pratades vid på det här sättet, det var den 19 mars. Och det var ett par dagar innan botten. Rubriken var att marknaden diskonterar worst case. Det har ju hänt en del sedan dess. Eller hur? Hur skulle du beskriva marknaden just nu? Ja, alltså det var ju förskräckligt där några veckor när liksom, framförallt så var det ju inte förrän då egentligen som det riktigt kom igång på den negativa sidan i USA som låg ju några veckor efter oss i Europa. Och det är ju alltid så att marknaden diskonterar the worst thing på en gång kan man väl säga. Sen brukar det ju dock sällan som tur är inte bli riktigt worst case som man prisar in. Och det är väl lite det vi har sett nu då på slutet där framförallt då centralbankerna var ju väldigt snabba på bollen här när man liksom passade på och nu likvidisera marknaden hela världen ordentligt. Sen har det också kommit då här för några veckor sedan hopp om att man kan få ett vaccin framförallt då från läkemedlet Moderna. Och sen har det dessutom då börjat successivt öppnas upp i delar av Europa och eller framförallt börjar väl Europa och sen har det nu också kommit så sakta över till USA. Så att det har väl ändå gått lite snabbare än väntat, det kan man väl lugnt påstå. Diskussionen under våren har ju varit vilken typ av återhämtning vi kommer se. Ska det vara ett V, ska det vara ett W, ett U och det har framförs massa teorier. Du har med ett par grafer som ändå indikerar på att det finns en hygglig chans att det blir en V-återhämtning. Vi såg ju bland annat starka sysselsättningssiffror här i fredags, även om man kanske ska ta dem en liten nypa salt. Men du nämnde likviditeten från centralbankerna och den grafen över M2 kallar vi det för är ju häpnadsväckande, eller hur? Ja, det kan man väl lugnt påstå. Och nu vet man ju att amerikanska centralbanken har ju lättare naturligtvis att hantera det här än kanske ECB. Givet att man liksom, det är många som ska vara med och bestämma när det gäller ECB. Men framförallt är det USA och de har ju varit på det här från första dagen. När Powell liksom tidigt sa att vi tänker inte sätta oss i en situation där vi får någon U-återhämtning. För det blir ju lite risk när man gör en sån försiktig återhämtning, försiktig som plan att bolagen avvaktar med sina investeringar, man avvaktar med nyanställda och då får man också risken att det kommer ta mycket längre tid än väntat. Så de var ju väldigt snabba här att spä på. Och sen har man ju då samtidigt naturligtvis då börjat successivt öppna upp. Och då ser man väldigt snabbt att amerikanerna är ju snabba att ställa om. Åt båda håll får man säga. Och det är det du egentligen ser i siffran nu då. Ja. Och sen har man väl också konstaterat att det är det som när det hade de stora tappen i sysselsättningen. Det var ju inom retail, det var inom hotell. Och den typen av näringar som i huvudsak naturligtvis som drabbas av konsumentens stopp av köp. Och det är de också nu då som snabbast kommer tillbaka när man öppnar upp. Så att visst har förutsättningarna för att V blivit lite starkare nu. Och backar man tillbaka i historiken många gånger när sådana stora händelser händer på makrosidan så är det väldigt sällan faktiskt som man ser ett V eller ett U, utan det blir oftast ett V när det gäller makrosiffrorna. Så att förhoppningen är ju nu att april blev sämsta månaden och att maj blir lite bättre och sen är ju förhoppningen att juni kan bli ännu lite bättre. Samtidigt så har vi sentimentindikatorer som fortfarande är på låga nivåer. Talar det också för att det blir en snabbare återhämtning? Jag tror att det vi ser nu är ju folk blev tagna naturligtvis av att det gick ner så mycket. Sen var det ju de flesta trodde nog på att det skulle bli W eller börsmarknaden. Det vill säga att man ska nog testa gamla lows. Mm. Så blev ju inte fallet i alla fall än. Och sen så har det successivt då lyft börsen i princip varje dag sen någonstans här de sista 5-6 veckorna. Och, så det är nog ganska mycket en pain trade just nu. Det vill säga att det är ingen som egentligen riktigt har hängt med på sista veckornas uppställ. Och det syns ju som sagt i de här sentimentindikatorerna att man ligger fortfarande och är rätt avvaktande. Väldigt mycket likviditet på sidan om är det ju fortfarande. Och den sista grafen i den här trion för V-återhämtning det är relationen koppar och guld.
som skulle kunna tala för cykliskt. Berätta. Ja, det brukar ju vara en sån här man brukar titta på för att försöka förstå. Liksom, är man fortfarande på risk-off eller är man på risk-on? Och koppar är ju då lite mer risk-on-indikator. Och man brukar säga att Dr. Kupper är ju den som stämmer riktningen på konjunkturen. Har väl kanske inte riktigt stämt så. Men det intressanta är ju så här, kvoten då mellan koppar och guld som har varit fallande ganska länge och som ganska nyligen nu då har brutit upp från lite motståndsnivå vi har haft. Och det indikerar ju som sagt att de cykliska branscherna skulle kunna ta nästa steg. Och det har vi också sett. Sista 3-4 dagarna är det ju financials som uppfattas som cykliskt och industrial som båda har performat starkt i framförallt i USA. Och apropå financials, jag pratade med Fredrik Skoglund på Länsförsäkringen förra veckan och han sa att det är ganska många mäklare calls där ute nu om just banker, att man ska köpa det. Vad är er take på sektorn? Ja, vi har väl också varit positiva till bank, eller är positiva till bank. Det är ju väldigt låga värderingar, framförallt om man tittar in i 2021. Och osäkerheten är ju fortfarande stor naturligtvis när det gäller hur stora kreditförlusterna kommer att bli här. Än så länge indikerar ju inte speciellt stora kreditförluster i alla fall än. Och eftersom bankerna tidigt ska reservera för det man tror ska komma så är det, då, det intressanta blir ju så när man ser då utfallet av de reserveringar man gör. Och de kommer ju dock inte att komma för lite senare. Så att reserveringarna är stora, sen får vi se vad utfallet blir. Men oavsett så tror vi väl att alltså, de är lågt värderade och lite det du också ser i att skulle ekonomin komma tillbaka så är ju bankerna naturligtvis en vinnare av det. Annars om man tittar på den här våren så vi har ju först haft en tech-ledd börs. Nu börjar vi se, precis som du är inne på, att värdeaktier, banker och industrials börjar röra på sig. Och sista tiden så har vi ju sett en relativt stor uppgång i de här aktierna som verkligen påverkades av pandemin. Hotell, flyg, kryssningar och så vidare. Är det där man kommer lägga pengarna i sommar, tror du? Ja, det känns lite så att man letar lite läggers just nu. Mm. Ju successivt kan man väl se det så att man ser nog säkert lite bättre siffror som kommer varje vecka. Jag såg någonting som kom från någon av hotellen som pratade om att man alltså sett lite bättre maj än april och bokningsläget har startat bra för juni. Vi får se om det fortsätter. Det är väl rimligt att tro att nu när det öppnar upp nu så kommer den här typen av aktier naturligtvis att återfå lite momentum. Från låga nivåer får man till höra. Många aktier är ner 70-80% från botten. Så det är klart att det blir stora rörelser när det är på väg upp givet mycket annat. Men det är ju den trenden man har sett. Det vill säga att man tar lite vinst i stay at home aktier. Så här som har kunnat nyttjas. Och tror som gynnas av att man stannar hemma. Och sen då och det man ser nu de sista dagarna som sagt är ju de här aktierna som drabbas väldigt hårt, det vill säga, som också då kommer att gynnas av att man öppnar upp ekonomin. Och det har vi ju sett i Sverige också nu i samband med att man släppte på reserestriktionerna. Jag tror att båtarna till Gotland i princip kraschade väl den hemsidan, så det känns ju som människor har behov av att komma ut. Vi får se vad det leder till. Jag tänkte på, apropå återhämtning, jag såg att du skrev i ditt morgonbrev om Fastenal som är väl som säger, underleverantör till flera industrisegment och bland annat PR till Momentum Group. Ganska bra försäljningssiffror kom de med, eller hur? Ja, de var faktiskt, det var ju väldigt bra får man säga. Det var ju 16% upp här i maj. Det är ju så här månadsvis försäljning som de redovisar och april låg ju på 12, så att 2 månader i rad egentligen som du har. Då får man inte glömma bort att det är säkert en del engångsprodukter så att säga som man gynnas av i det här. Men det är väl lite så det känns att mycket är catch-up. Alltså det vill säga att man levererar in på sånt som det finns behov av just nu. Det man kan ha lite oro för när man tittar in i det lite senare skedet är ju att det är väldigt lite orderingång å andra sidan säkert i det här kvartalet också. Och då är ju frågan vad marknaden kommer att titta på närmast när man tittar in när vi så sitter här i om en månad när rapporterna börjar rilla in i mitten på maj, kommer man att titta på orderingång eller kommer man att titta på liksom, vad är EBIT-resultatet blev? Eller resultaten blir där det handlar ju om var sentimentet befinner sig just då. Jag är ju kanske lite rädd för att då är väldigt mycket av de här sentimentindikatorerna i fatt.
och är lite mer på normal nivå igen. Och då blir man lite mer känslig liksom efter den här stora resan vi har haft. Men Fastenham har ju gått bra. Den har gjort en stark återhämtning från botten. Svenska Momentum Group som är ungefär likadant har inte gjort det. Tror du sentimentet kommer till Momentum också då? Så småningom. Ja, alltså, det är intressant. Fastenham är så all time high. Det skulle man inte kunna tro faktiskt. Givet det man har sett från amerikansk industri och den beställningen. Nej, Momentum har väl lite och mer att bevisa som det känns. De har ju alldeles nyligen då tagit in Swedol och så att du har ju två bolag som ska merge ihop och vi får se när man riktigt ser utfallet av det. Det brukar alltid ta några kvartal men efterfrågan är ju uppenbarligen på väg upp. Det är ju så. Och Rulle, avslutningsvis måste vi ändå lyfta fram Husqvarna som kommer med en omvänd vinstvarning får man säga idag som har sett en starkare återhämtning än vad man hade räknat med. Aktien är upp någon procent just nu när vi spelar in det här. Den har gått i och för sig ganska starkt här sedan botten. Hur ska man klassa in Husqvarna? Är det typiskt sådana här stanna hemma aktier då som gynnas i det här kvartalet? Eller? Ja, det har ju varit det. Alltså, den har man väl naturligtvis också gjort om. Men man har ju strukturerat om verksamheten. Och det här Q2 och Q3 är ju deras egentligen. Alltså Q1 och Q2 är egentligen Q1 införsäljningsmånad, Q2 leverans, Q3 lite mer avvaktande och Q4 ett litet kvartal. Så att det är ju naturligtvis så att man har ju hört om att det har varit slut på grejer för sådana här självgående gräsklippare. Och det är ju Gardena här som har fått ett väldigt bra kvartal. Man har dessutom en bra mix med sig. Så att det är väldigt skojigt att de liksom får till det. För det var ett antal kvartal som de har jobbat med att strukturera verksamheten. Så att nu har man ju faktiskt lite kan man säga mitt i zonen befinner man sig just nu och det är ju naturligtvis förhoppningsvis att man kan dra nytta av det och att juni också fortsätter upp men estimaten ska ju definitivt upp på det här dock noterar man att rätt mycket av det här är ju inprisat det är som aktiekursen är ju nästan oförändrad så att det visar väl också att man liksom av de här aktierna som har varit stay at home kanske har sett sin bästa resa än så länge. Ja, intressant. Kul att snacka med dig, Rulle. Jag hoppas vi kan väl köra lite uppföljning där när Q2-orna kommer. Ja. Det känns ju som alla bara viftar bort dem att nej, men det är redan diskonterat att det blir svaga rapporter. Men ja, kanske inte så 100% säkert ändå. Nej, det blir väldigt spännande faktiskt. Och det har ju varit lite grann min tes att man skulle skippa Q2-orna och titta in i hösten istället. Men nu har vi fått en väldigt snabb återhämtning. Och de ökar ju också naturligtvis förväntan. Ja, spännande. Rulle, alltid kul att snacka med dig. Gå tillbaks och sätt dig vid mäklardesken igen så hörs vi snart. Sköt om. Det är det. Tack samma. Ha det bra. Hej.